kära munvädare, det är Tim Clausen då här från munväder. Kanske inte munväderfilm, men ja, jag har en tröja i alla fall som bevisar det. Så. Nej, men jag ska prata om Birdman, och innan vi börjar så kanske ni undrar varför det låter som att jag är inne på en toalett. Det är för att jag är det. Det är av vissa anledningar som gör att jag inte kan vara ute i det jag brukar filma. Så bry dig inte om det, utan bara fortsätt lyssna. Nu ska vi gå vidare. Jag har sett då Birdman, eller The Unexpected Virtue of Ignorance, som är som en slags alternativ titel som de använder ändå i sin marknadsföring. För man kan ju förväxla Birdman med, jag vet inte vad det är, han är rappare eller någonting. Det känns som det. En person som heter Birdman då. Jo, Birdman av Alejandro González Iñárritu, som har gjort Babel och Beautiful sen tidigare. Sen har jag glömt bort. Vad är det mer? Ja, skitsamma. Ja, alltså den handlar ju då om Regan Thompson då, som spelas av Michael Keaton, som är en avdankad skådespelare som har spelat då en superhjälte kallad Birdman. På ja, slutet av 80-talet, början av 90-talet då, där ungefär skiftet kring 80-90-talet. Så nu då avdankad och försöker göra som en slags comeback med en Broadway-pjäs. Ja, man kan ju dra direkt av parallell till Michael Keatons egen karriär där. Alltså han har ju haft mycket att göra, men han har ju varit väldigt anonym under ett par år. Jo, och sen följer den då, han har en dotter då som har drogproblem, spelad av Emma Stone. Sen är Zach Galifianakis med, som jag först inte ens visste om att han var med. Han är inte med överdrivet mycket heller, eller tar för mycket plats. Så det tycker jag är positivt att hon gjorde det. Sen har Edward Norton då, som spelar Mike något. Vet inte, han heter bara Mike för mig. Sen är det flera andra, Naomi Watts, Andrea Riseborough tror jag hon heter, och Amy Ryan. Men det är ju främst Naomi Watts, Emma Stone, Edward Norton då, och Michael Keaton som är huvudfokuset. Och Michael Keatons karaktär då, som man kan säga att, jag kan kort säga att jag gillar den. Jag förstår verkligen varför man hyllar den här filmen. Kanske inte helt med på allas linjer. Det är lite det där. Den har lite. Jag tycker den drar på vissa ställen. Det betyder att jag inte gillar när det gör det. Jag tycker bara att den drar utan att det faktiskt ger någonting. För mig i alla fall så gav den ingenting när den drar. Men Birdman i övrigt, väldigt snyggt filmad. Det, jag tycker de briljant sett de har löst det här. Vissa tror att filmen är tagen i en enda stor tagning. Det är ju fullständigt nästan till omöjligt att göra det, men de har gjort det väldigt smart. Man tänker aldrig över det, jag har också tänkt på det. De gör lite smarta klipp däremellan som gör att man inte riktigt tänker över det. Men det är några briljanta tagningar där som ser fantastiska ut. Jag vill inte spoila någonting för er som inte har sett den då. För jag tycker ni ska se den. Det här är en film som är väldigt omtalad här i det här prisskalesäsongen då. Den är ju en av de filmerna då som slåss om att plocka hem ett par statyetter. Vilket den borde förtjäna enligt mig. Michael Keaton såklart, han är ju fullständigt lysande. Jag tror också, som jag sa innan, att de här parallellerna som de gör är bara så. Det fungerar bra med hans egen karriär, i och med att han spelade ju Batman då, för er som inte vet det, det borde inte vara många av er. Han spelade ju Batman, och på många sätt så har han väl blivit lite avdankad här i den här tiden, och på något sätt så sa man ju det är perfekt när man hittar liksom den
Och Birdman, man kan ju se många paralleller också mellan karaktären Birdman som utseendemässigt och statusmässigt i filmen är mer eller mindre Batman. Det är väl kanske det som var poängen också. Ja, alltså de andra skådespelarna gör ett, jag tycker jag har ett väldigt fantastiskt jobb och spelar verkligen karaktärer. Det känns inte som man ser Edward Norton försöker att spela någon där. Han spelar lite av, jag vet inte om de, det känns som Edward Norton har ju ett rykte om att vara väldigt dryg att jobba med. Och lite av det verkar som, jag vet inte om det var att han var det första alternativet, för att han spelar en dryg skådespelare som kan vara väldigt besvärlig att jobba med, som har väldigt lustiga infall ibland. Och det Naomi Watts spelar någon, ja, skådespelerska med självförtroendeskris, och hon vill självrealisera sig själv. Hon känner att hon inte liksom får chansen och utrymmet där, så, och det tycker hon också bra. Men den är väldigt, på många sätt väldigt filosofisk. Den spelar väldigt bra med de här grejerna, vad som är riktigt och vad som inte är. Och vad är det mer? Jo, alltså bara det här, alltså man, det finns många sekvenser där de gillar liksom att prata om magin med dubbla betydningar och det. Och det finns så mycket att hämta, och jag tycker också att en del skulle säga att den är pretentiös. Jag har läst en del på IMDb och det är väldigt många som vill kalla filmen för pretentiös. Och jag kan förstå varifrån det kommer. Men jag tycker faktiskt att den här filmen är lätt tillgänglig. Det är inte som att det finns mycket mer om man faktiskt tänker efter och vill se och fördjupa sig lite. Jag har själv gjort det och se att det finns faktiskt någonting under ytan också. Men den är tillräckligt tillgänglig för att man ska kunna njuta av filmen utan att behöva tänka så mycket. För den är helt enkelt så pass underhållande. Och som sagt, det är nog årets bästa filmer helt klart. Jag har inte gjort min års bästa lista än. Just för att jag inväntar ett par av de här filmerna. För den här räknar jag som en 2014 film. Jag går efter IMDb:s datum då, som brukar vara efter den här premiären. Problemet med den är ju att många gånger några filmer har, om de går på Independent Circusen, så kan de ha ett datum med 2 år äldre än vad filmen egentligen är, för den har gått på filmfestivalen med 2 år. Men sak samma, nu ska jag inte stå och prata om det. Det intresserar nog ingen förutom mig själv då. Nej. Men som sagt, Henrik har ju sett den och han vill liksom också framhäva den. Som sagt, det är några små detaljer jag irriterar mig på. Just den, det känns som att den drar på några ställen. Men det är nog kanske bara jag som tycker det. Ni andra kanske inte alls ser det. Kanske så får jag, alltså jag vill gärna se den här en gång till och se om jag tycker det igen. Men det ska gå ett tag i alla fall. Ja, så alltså Birdman, gå och se den helt enkelt. Det tycker jag verkligen. Gå och se den, eller om ni vill, vänta tills den kommer på DVD, Blu-ray eller Netflix. Eller vad ni nu föredrar. Så se den verkligen. Det är bättre om ni går i biograferna för att hjälpa biosiffrorna, med tanke på hur de svenska biosiffrorna har sett ut på senaste tiden, med bland annat en väldigt nominerad svensk film som drar bara 100 000. Det är inte speciellt högt om ni frågar mig. Ja, det här blir en ganska kort video. Det är en andra åsikt. Henrik har ju redan för månader sedan sett den här filmen. Så kika in på den. Henrik kan vet vad han pratar om helt enkelt. Ja, sen finns det mer. Vi återvänder, Henrik Ström i alla fall, återvänder snart med Vägen till Venice. Så det ska ni hålla utkik för. Star Trekking kommer att dra ut lite på tiden. På grund av, jag har helt enkelt tagit tag i det ännu. Men vi har även podcast, 2 podcastavsnitt från Superåret 2015 som är på G.
kommer att första avsnittet kommer ligga ute i nästa vecka då, alltså efter den, ja, mellan den 12 och 18, så kan ni hitta den på valfri plattform, nästan till valfri i alla fall. Ni får gärna klicka på gilla eller kommentera, prenumerera gärna, det hjälper oss att se vad det är ni gillar och inte gillar. Så tala gärna om vad ni tycker, så säger jag bara på återseende.